Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort och jag tänkte använda mig av juni månads kortskiss. Jag flikar in ett foto på den så ni kan se. Det är från en sida som heter Page Maps. Papperna jag tänkte använda mig av är Maya Designs Denim & Girls. Jag har en färdig kortbas som är 5¼ gånger 5¼. Den är alltså fyrkantig. Och mina paneler av mönsterpapper. Det här är en mall. Jag brukar skära ut mallar. Så. 2,5 gånger 3,5. Och så kan man sära på dem lite så det blir en vit kant runt om. Och sen har jag två mindre bitar som jag kommer till att sätta där på en så. Så var min plan och som ni ser här skulle fjärilen vara och då kan den ju inte vara så stor. Och sen gäller det ju att bestämma vilken man vill ha stor och vilken man vill ha liten. Jag tror jag vill ha den som den ena stora i alla fall. Så då skär vi. Säga någonting. Ja, bra. Nu är det ju, vad ska vi ha under fjärilen? Eller ska vi byta så? För att vi skulle ha ett hjärta där. Kanske blir bättre. Det får nog bli ett rosa. Man skulle faktiskt kunna sätta den där. Det gör ju ingenting. Ja, nej, det får bli så. Så där. Ser väl bra ut. Och sen var det här med fjärilen. Jag har en sån här stämpelplatta. Det finns ju lite olika. Den här är från Tim Holtz. Jag tror inte det går att få tag i den längre. Den här byter man i alla fall om man ska ha clear. Så ska det. Så. Så. Det är clear. Sätter jag den ungefär där jag vill ha den. Har mina magneter gått sönder så jag har vanliga magneter. Så. Så har jag en halv där. Ser någonting. Så vill jag att den ska vara där. Så fäller jag ner och hämtar upp den.
Den är jättebra när man inte är så bra på att stämpla. Eller ha en stämpeldyna som inte är så fuktig. Man behöver stämpla fler gånger. För nu är den ju på plats. Så om inte det blir bra nu så kan vi ta en gång till. Så. Jag tänkte om jag klipper till lite i vit kardstock och höjer upp panelen lite så kanske det ser luftigare ut. Ska se. Det behöver ju bara vara lite sådär. Ja, så går det när man är för ivrig. Jag glömde ju bandet. Vi får se här. Jag tror nu det blir bra. Sätter lite tejp här. Nu kan vi limma ner den. Sen hade jag den här lilla punschen. Man kan ju faktiskt klippa ut hjärtan också. Det är hur bra som helst. Så här blev kortet. Och det jag gjorde sen när jag hade stängt av kameran var att sätta dit lite Liquid Pearls White Opal från Ranger
satte de lite här och var, 3 stycken på varje mönsterpapper. Skissen till detta kort tycker jag kan vara väldigt användbart, framförallt om man har olika småbitar av mönsterpapper. Det var vad jag hade att visa idag. Tack för mig. Hej då!